Alltså, om jag levde på en öde ö med mina vänner, då skulle det inte finnas några normer eller någonting sånt överhuvudtaget. Ja. Fast nu lever jag inte på en öde ö. Nej. Jag gillar inte beslut jag ofta tar när jag mår dåligt. Hur mycket ska jag behöva förändras på grund av att samhället inte förändras tillräckligt fort? Vi var två små freaks som inte passade in någonstans. Men passade fett bra in med varandra. Liksom han är min bästa vän, han är min brorsa. Ibland så får jag höra att vi inte ska behandla några personer under 30. Fast jag fattar inte vad den här människan skulle vinna på att jag skulle må dåligt ända tills jag är 30.